Hej och välkomna till Hannes vlogg! Idag är jag på flygplatsen här i Göteborg. Och vi ska då till Brighton med Lukas och Billy. It's going to be very maximized. Bra. Här. Tack så mycket. Vi kommer fram till Brighton nu och vi har fått hotellrummet och det är fett nice. Hej brorsan! Vi kommer ha det själva så det kommer bli asmaxat. Efter det gick vi bara runt i Brighton och letade ut spots typ. Men idag har vi varit i London och vi typ har shoppat bara och inte tränat eller något, men i alla fall nu är klockan typ. Och vi hittade typ ett ställe där det fanns några soffor och typ man kunde köpa dricka och skit, så vi går typ dit och chillar och tränar lite typ. Doors opening. Lukas, alltså kom fort, det är en skitrolig sak här. Jag kommer! Ni är in. Du är verkligen så långsam. Jag är det. Lukas! Han är långsam. Lukas! Vi har hittat en kompressfille vi har. Okej, jag ska testa Hannes kort frisbee-saken. Okej, så jag har fett ont i ena knät, så typ det är därför jag inte kan göra så mycket flips och sånt. Men jag ska försöka göra i alla fall typ cartwheel eller något. Vi ska upp nu. Till rummet. Jag sovade tills jag laddade. Tindra. Okej, så både Filip och Lukas har somnat. Så vill jag också. Vi ses imorgon. Vi vaknade ganska nyss. Och snart ska vi typ ta en taxi till ett spot. Och planer. Bra.
Kör. Bra! Det börjar regna nu, så nu ska vi in till någon restaurang och käka. Sorry för att jag bara använde en line Lukas gjorde på det spottet. Men det är för att jag och Filip filmade också några lines där. Men vi ska använda dem till en krypta-video. Vi kommer göra det här från Brighton. Jag tror inte den kommer komma före den här videon. Men jag kommer i alla fall länka den i beskrivningen när den kommer upp. De som är där finns här. In! In! Nu är vi i Sverige och jag skulle bara säga tack för att ni tittade på den här vloggen. Vi ses nästa vlogg, det kommer vara när jag är i snowcamp med Vincent. Det kommer vara skitnice, så vi ses snart.